Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Naviero, restaurang och lounge i Inre Hamn, Karlstad. Peter Jakobsson, en liten bit in i juni här för dig, sportchef Färjestad. Vad säger du så här långt? Sommaren är snart på väg. Jag tror vi kanske kommer få vänja oss att det tar lite längre tid in på sommaren innan man bygger färdigt trupperna. Det är svetsarna och KHL och NHL ska ju säga sitt innan vi får ta del av bitarna där ute. Så att det är en tuffare tid nu för tiden än vad det kanske var för 10, 12, 15 år sedan. Mm. Semifinal och sjunde match Djurgården och sen efter det, hur har det sett ut? Jag vet att du har varit på ett VM, hur tittar man på spelare? Ja, men det är klart att VM var jättespännande att träffa mycket agenter, mycket folk runt omkring, men samtidigt så många av dem är ju på sådana nivåer, om man tänker ryssarna, svetsarna och ja, några av våra svenskar, eller många av våra svenskar spelar ju på de nivåerna i KHL, NHL och Schweiz där vi inte riktigt kan vara med och tampas. Så det är väl lite tråkigt. Men tittar man tillbaka på den där sjunde avgörande matchen så gör det ju fruktansvärt ont fortfarande. Så att, jag är tacksam att jag har haft väldigt mycket att gjort under de här veckorna som har gått sedan dess. För att annars hade det varit otroligt jobbigt. För det är ju skitont. Men du har ändå hunnit gjort lite grejer, en ny målvakt från Karlskrona i alla fall, en stor pjäs. Jo, absolut. Det är väl en kopia av Adam där, storleksmässigt i alla fall, och liknande resa också från Allsvenskan. Då. Så att det ser vi fram emot att få se Arvid i aktion. Han kommer åka iväg här och vara med på Winnipegs camp här i sommar. Så att, det är en spännande målvakt. Och så har vi fått in några stycken till där som har akklimatiserat sig bra och kommit till Karlstad. Men det, som sagt, det fattas ju några pjäser till. Mm. Men målvaktssidan, det känner du dig trygg? Det känner jag mig trygg, absolut. Det gör vi. Det känns jättebra. Backsidan här då, Linus Arnesson in, bör ju kunna ta en relativt stor roll. Svårt att säga egentligen, han kan ju ta en egentligen så stor roll som helst. Ja, men absolut, och det är ju därför han är här. Vi har tagit hit han för att vi vill att han ska ta nästa kliv i sin karriär. Han har varit med och spelat i landslaget under de sista två åren och var med någon vecka innan VM och fick kliva av. Men det är klart att vi vill att han ska ta ett större ansvar och ett större kliv. Kanske... Vi vet att han är duktig defensivt och kanske kunna bidra än mer offensivt. Så att jag tror att Linus kommer bli en viktig pjäs för oss där bak. Och det är viktigt med sådana här killar som har ambitionen och vill vidare kanske till Nordamerika. Ja, men såklart. Och han har ju varit där och nosat, hade lite otur med skador då. Men har varit helt och ren och frisk de sista två åren. Och jag tror att han som sagt kommer bli en nyckelspelare för oss där bak. Lukas Ekestål Jonsson här också, Umeå-kill, halv poäng på match i Finland, lite svårbedömt, men är det fynd? Ja, men jag hoppas det, och som sagt, vi har ju tagit hit några stycken som har fått komma hit och utvecklas i den här miljön som vi har skapat, och det är därför vi har tagit hit Lukas också. Han fick ju stor roll i Finland. Året innan han åkte över så vann han poängligan i Björklöven som en ung kille där från sin backplats. Så att det är klart att vi ser en spännande framtid i en sån spelare också. Så det känns skoj att ha honom på plats. Virtanen då försvinner då för bra för att vara kvar egentligen. Wikstrand pratar alla om. Jo, precis. Jesse där var... Det var ett ganska tufft beslut för Jesse. Han och frun och hundarna har trivts väldigt bra i Karlstad, så att det var väl lite sorgsna ögon som man lämnade, och väldigt, väldigt sent besked också. Men det är klart, med den säsongen som han gjorde så var det väl inte så konstigt. Men jag skulle inte bli förvånad om Jesse Virtanen spelar i Färjestad någon gång till i sin karriär. Så bra trivdes han här. Så att, i Wikstrand fallet så har jag egentligen ingen kommentar för tillfället. Ingen rök utan eld, kan man säga annars? Ingen kommentar för tillfället. Men det har ju varit så, det var ju en kille som hamnade i Örebro nu som också var linkad till Färjestad. Det var inga kommentarer där. Det är lite grann så där. Ja, men så är det ju i den här årstiden. Och det är klart, det spekuleras ju hevilt. Och nu står det väl i vissa medier att han var färdig för vad heter det, Ostor, den här kanadicken från Norge. Men det visade sig att det var ett annat lag. Så, men det är klart, det är häftigt med... intresset, engagemanget, spekulationerna, och det är många som vill vara med och ha sina input och tipsa och ha tankar, och
Det gillar vi ju, för det fyller ju arenan. Det ska snackas hockey året runt, så det är bara att tacka och ta emot. Forwardsidan, Bäckin, svårbedömt vart han hamnar i hierarkin. Nej, men Oskar Bäck ser vi ju som en tvåvägscenter. Framförallt har han visat upp ruggigt bra defensiva kvaliteter. Han kan ta viktiga teckningar i egen zon, en ansvarsfull ung spelare. Så att Oskar Bäck kommer få en stor roll i Färjestad BK, eller han får se till att ta det, får han göra. Så att jag tycker han har växt till sig under förra säsongen när han var i Karlskoga på ett väldigt, väldigt bra sätt. Spelade JVM förra året, kommer förmodligen vara med och tampas där i år också. Så att Oskar Bäck kommer vi se en hel del av, det är helt säker på. Viktor Ejsell, värmlänning, det är klart han ska vara i Färjestad, och han räknar vi med att han är långt, långt fram i laget. Ja, men självklart. Det är ju en spetsvärmning som vi ser det, och det är jätteroligt att Viktor kan valde komma hem till oss igen efter utflykten där borta, och det är skönt att vi kan locka hem de här killarna istället för att de kanske ska spela i AHL då. Spelar du NHL så är det ju såklart svårt, men det är skönt att de väljer att vända hem. Viktor, jättespännande att få hem han. Linkan förra året lika så. Så att det är skoj att de är på plats igen. Mm. Forwardsidan, du har ju tappat Nygård där. Mm. Du har tappat Sten. Det är jättemånga poäng som försvinner där. Det är jättemånga poäng såklart, och det är väl ungefär som det var året innan då vi tappade Asplund och Linkan och Dick. Det var en hel första eller andra kedja som vi tappade också poängmässigt. Men nu visade sig förra året att Oskar Sten, Gunnar Rydahl, några till tog oändliga kliv. Och jag är säker på att vi kommer få se en helt annan Per Åslund, frisk och hel. Jag tror att vi kommer att se betydligt mer av en sån som Martin Johansson. Så att jag tycker att det ser ganska bra ut framåt ändå, trots tunga tapp. Och det är klart att en Jocke Nygård ersätter inte Hippel H i hela Europa. Men vi har våra spioner där ute, och vi jobbar på namn. Så att sen får vi se om det blir en lika snabb herre som Jocke Nygård eller inte. Men en forward till ska in, så är det bara. Nu tittar ni på spelare som ska vara långt fram i laget här. Ja, men det är väl ingen hemlighet när vi då har tappat en sån som Jesse. Sen vet du ju aldrig, du kan ju titta på spelare långt fram i laget som kanske inte kommer hit och gör riktigt lika mycket poäng. Men vi vill ju att de ska komma hit och utvecklas i den här miljön som vi har skapat. Och vi tittar på spelare långt fram. Sen är det ju alltid, många tycker, varför tar ni inte den, varför gör ni inte så? Men det handlar ju inte bara om vad vi vill, det finns ju en spelare där också som vill och sådana saker. Hade vi fått bestämt så hade det varit jätteenkelt. Vi har ju sett, det var någon vecka bak här i tiden, HV tappar två av sina absolut tyngsta. Örebro och på några smällar här också. Svårigheter här på marknaden, för ni konkurrerar ju med Brynäs, ni konkurrerar med alla lag egentligen, de här bästa spelarna. Ja, men så är det ju, och det var lite som jag inledde där. Jag tror att vi kommer att se en liten försening. Många av de bästa går ju kanske att vänta på NHL, KHL, Schweiz. Så att vi får ha lite tålamod. Jag tror till och med det kanske kan vara så. Nu hoppas jag att det inte så blir fallet att vi startar med mindre folk i augusti. Men jag tror säkert det kan vara så ibland att man till och med väntar in i augusti-september innan du har hela gänget på plats. Vilket är kanske lite tråkigt, men tyvärr så tror jag att det kommer bli så. Du har ju lite datum att följa här också, 15 juni. Jo, det är ett skitjobbigt datum om jag ska vara ärlig då. Så att, vi får hålla våra tummar där att det inte ska vara några överraskningar. Det hade varit väldigt tråkigt då. Så att, det får räcka med 4 stycken till NHL den här säsongen. Träningen är igång här, barmarksträning och sådär. Några av de nya här då, som har sett bra ut. Ja, men jag tycker att de kommer in väldigt bra. De har hittat boenden och trivs väldigt bra. Vi har en jättebra grupp där inne som trivs tillsammans, käkar lunch tillsammans, tränar inte bara ihop, utan de umgås och ser någon Champions League-final på TV och lite så. Det är en jäkla skön grupp som kör ruggigt, ruggigt bra för tillfället. Så att, det känns kanon att ha gänget samlat. Och nu är du öppen, nu är det vilken nationalitet som helst och vart som helst som gäller. Nu är det fruktansvärt bra hockeyspelare vi letar efter, så att, finns de på månen så ska vi se till att ta hit dem. Men det här blir ju huggsexa mellan lagen också då? Självklart, så är det ju. Så att, men vi, med den atmosfären och den publikstödet och den skaran av fans vi har och den historiken som finns i Färjestad, så tror jag att
ligger ganska långt fram, och jag hoppas att vi ligger långt fram på kartan när det gäller att få hit spelare också. Det hoppas jag verkligen. Mm, inte bara med lön man tar hit spelare, utan spelare har ju blivit bättre de senaste åren. Ja, men såklart, och det är en viktig ingrediens när det gäller för killar i den här åldern, 20, 22, 24. Komma hit och kanske få den möjligheten att utvecklas och ta nästa kliv. Och det tittar vi på många exempel som har gjort här, så att det vill vi att fler tar rygg på. Mm. Det har ju stått en del i tidningar och lite andra ställen, och det är ju många, många fans som är oroliga för det här, hur du ska täta till det här, men du känner dig lugn? Lugn, ja, när vi har 8 backar ombord och 14 forwards så är jag lugn en stund tills vi börjar spela. Så att det är klart att det är jobbigt, det ska jag inte sticka under stolen med. Det har varit jätteskönt om vi var färdiga med allting, men nu är det som det är, och vi gör vårt bästa, Toto och jag och staben där inne, för att vi ska ha ett så slagkraftigt lag den 1 augusti när vi drar igång igen på benen. Så att, och det ska vi se till att ha, så är det bara. Det är en otäck känsla egentligen, för det är många av lagarna som har varit i princip klara, och sen så är det några samtal och så börjar om igen. Ja, precis. Och nu har vi ju vetat ganska länge med Jocke och Oskar och så vidare, Fabbe och gänget. Så det är klart att det har gjort det resan lite lättare. Det har varit jättejobbigt om man får reda på det förra veckan eller den här veckan att det försvinner spelare till NHL. Det är inget roligt. Jag vet ju att du vill Jocke Nygård och Oskar Stens bästa här, men Jocke Nygård han har gjort mycket för Färjestad BK, och hoppas han lyckas. Men i Stens fall här då, det skulle vara ett jätte om han vänder tillbaka här, då skulle han kunna vara en av toppspelarna i hela ligan. Ja, men såklart. Bägge två är ju det, och bägge visar det säsongen som var, hur spelskickliga och duktiga de är. Så att, som sagt, det är jätteroligt att vi kan utbilda och ha en sån miljö som grabbarna kan ta de kliven och gå till NHL. Men det är klart, för många varje år blir det lite jobbigt. Tack för att du tog dig tid och lycka till under sommaren. Tack så hemskt mycket. Tackar. Glimt Sport presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Och Naviero, restaurang och lounge i Inre Hamn, Karlstad.